Att grilla norsk lax är enkelt. Här är ett lite oväntat knep som gör det ännu enklare. Gräddtricket. Knepet är att hälla på grädde innan laxen läggs på grillen. Grädden funkar som en skyddande hinna och gör att laxen inte fastnar i gallret. Se till att hela laxen är täckt. Om det är för mycket grädde på laxen kan du torka av den lite. Gillar du en rosa kärna på laxen? Låt den inte ligga för länge. 2-3 minuter på varje sida brukar bli bra om grillen är ordentligt varm. Då så, då var det klart. Servera med grillad citron och salsa verde.